Ja, du gnager. Det morrar verkligen. Fräsning. Är det lite fräsning? Det är lite mat här under noten. Jag kan blinda honom. Så tror jag fortsätter maten. Ja, jag tror han behöver hjälp. Han kanske inte mer han räknar med. Nu det var lite bättre. Hej. Hej. Titta ut. Nej men nå. Hej. Är du hungrig? Ja, vad är det för det? Sitter du kvar här? Jag undrar vad fan som pågår här. Ja, vad fan är det som pågår? Vem är typen som äter upp min mat? Ja. Jag är lite hungrig. Min bur och min gamla mat. Min gamla bur och min mat. Har du sett? Ja. Förra dagen, ja, vad gör den? Har du sett vilken konstig grej det kunde? Ja. Fan, jag ser att han har en jävla nattljus där ända. Inga fler. Ja. Aha. Oj. Hej. Hej. Oj. Ja, jättebra. Det är inte om mig. Det pillar lite grann. Ja. Titta, där kommer fossingar. Där kommer fossingar. Vad fan. Det blir sådär konstiga. Ja. Vad gör den? En skummis. Ja, en skummis är det i trädgård. Ja. Så vita på.